Hey Bo, hello YouTube, hello Anthony. Anton, say hello. Vad gör du, Baba? Say, I love you. Här, varsågod. Du måste lämna. Låt den vara på bänken, eller på bordet. Thank you. Anthony, stopp. Stopp det där. Oj, sorry Anna. Oj. Sorry det då. Ja? Nej, det går bra. Hur det smakar det, Anna? Anthony? Det där? Smakar det bra?
macchine. Kan du ge en till Anthony? Anna, kan du ge en till Anthony? Jag kan hjälpa. Daddy kan fixa. Nej, till dig, Anna. Yay! Thank you. Thank you, Dada. Mamma. Säg mamma.